Rickard här från Swevest. Tänkte visa lite detaljer på nya skinnvästen. Lite lågbudget videoreklam här va, men vi får ju köra kvaliteten på produkterna istället. Snygg skinnväst. Hög kvalitet på läder och skinn naturligtvis. Nu buck på axlar. Detaljer på ryggen. De sedvanliga stora fickorna fram. Och för hundförare och fågeljägare stor ficka bak. Varje detalj är noga kontrollerad så att det är riktiga grejer. Såklart YKKs original dragkedjor i metall. Specialdetalj på de här, det är de två stora lite dolda fickorna. Som många har frågat efter. En ficka innanför här. Inte inneficka utan något mellanting. Och den är förhållandevis stor. Och det är två stycken fickor. En till varje sida. Lätt att nå med respektive motsatt hand. Hittade vi en kamera. Direkt ifrån tillverkaren till dig.